En hög med äpplen här mitt ute i ingenstans. Ja, det kanske vi inte kan säga heller. Det är ju någonstans givetvis. Det vi kallar mystiska stället. Och Carolina har hittat säsongens första is. Vill du ha? Krass. Ja. Vänta. Filma den här. Enormt. Ja, den är fin. Här står våra cyklar då, våra enkla fordon. Rätt i linsen, våra enkla fordon som ska bära oss hem.